men välkommen tillbaka. Som så mycket annat fick ju årets Almedalsvecka ställas in på grund av coronakrisen. Men då tog vi politiken till Nyhetsmorgon istället och intervjuar ledarna för alla riksdagspartier den här veckan. Och turen har nu kommit till Vänsterpartiets Jonas Sjöstedt. Och Jonas finns med oss från sin veranda i Umeå. God morgon, Jonas. God morgon, Anders. Du, det är ju så att Almedalsveckan ställdes in. Du ska hålla lite tal här egentligen, men du tänker hålla tal ändå just från den här verandan. Och det är ju så här, det är ju kutym att om man är partiledare i Almedalen, då ska man ju ha en nyhet med sig. Kommer du ha en nyhet idag? Ja, jag kommer faktiskt att ha en nyhet idag. Jag kommer presentera den lite senare nu på förmiddagen. Och det blir en nyhet som många svenskar kommer att ha glädje av om det blir verklighet. Vad kommer det handla om du åtminstone säger vilket område? Och nu känner jag att du håller på att dra ur med nyheten som ni journalister försöker göra. Jag kan säga så här, det kommer att ge mycket glädje på fritiden för många. Okej. Okay. Ja, vi får nöja oss med det så länge så ja, får vi följa ditt tal från verandan. Men tanken var ju egentligen inte ens att du skulle hålla det här talet. För att du sitter lite på övertid skulle man kunna säga. Är det frustrerande att göra det med tanke på att kongressen fick skjutas upp? Alltså det är tråkigt att vi fick skjuta upp vår kongress. Vi hade ju väldigt gärna velat göra allt det man ska då, välja ny partiledare och ta nytt partiprogram. Men det här känns inte som en tid då man lämnar. Det här känns som en tid då man stannar och jobbar hårt. När man ser hur Sverige har drabbats av den här pandemin, hur många som har blivit sjuka och gått bort och hur tufft det är för de som jobbar i äldreomsorgen och så tycker jag att det är självklart att vara kvar. Det skulle kännas så mycket bättre att få lämna när vi har kommit igenom det värsta och ser att saker börjar bli bättre igen. Men hur går det i de politiska diskussionerna då? Man brukar ju prata om att en partiledare som ska avgå är en sorts lame duck eftersom man vet att den här partiledaren kommer ändå inte sitta kvar särskilt länge. Det finns ingen idé att sluta stora överenskommelser. Känner du att det här är problematiskt för dig? Nej, jag har faktiskt aldrig gjort det. Och jag tror att det hänger ihop med att jag tycker att det är så kul. Jag tycker att det är väldigt roligt att vara partiledare. Jag tycker det är kul med partiledardebatterna. Jag tycker att det är en viktig tid. Det är viktigt att det blir bra nu. Att vi får igång ekonomin efter krisen med en grön omstart så att människor får jobb. Och tänk att vara med och jobba lite grann med det de här månaderna. Så att jag ser det snarare som att jag har fått några extra månader att göra något som jag tycker är väldigt viktigt. Mm. Vi kommer att prata mer om coronakrisen om en stund, men tänkte ändå börja med veckans stora politiska ämne som ju har varit migrationspolitiken. Det höjs ju nu röster internt från Miljöpartiet att de ska lämna regeringen. Hur ser du på det helt enkelt? Jag välkomnar att Miljöpartiet nu verkligen sätter ner foten för att försvara asylrätten, för att Sverige inte ska vara ett land som splittrar familjer, för att man ska kunna komma in i det svenska samhället om man är en av de som får asyl här. Så jag tycker att det är bra. Hur de gör med regeringsfrågan, det är helt och hållet upp till dem. Det ska inte jag lägga mig i. Men det jag ser i de här migrationsförhandlingarna, det är att även Centern nu börjar svänga över åt vårt håll. Inte bara Miljöpartiet utan också Centern. Och plötsligt öppnas ju en möjlighet för Socialdemokraterna att inte bara springa efter Moderaterna utan att faktiskt göra upp om en human asylpolitik med oss, med Centern, med Miljöpartiet, förhoppningsvis med Liberalerna också. Här finns en möjlig majoritet om Socialdemokraterna vill det. Men du har ju länge inför valen och så sagt att du gärna skulle regera eller sitta i en regering tillsammans med Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Om du nu ser då de erfarenheter du kan se som Miljöpartiet har haft av att sitta med Socialdemokraterna i en regering, känner du fortfarande att det hade varit en bra idé om ni hade suttit i regering? Det hade varit bra för Sverige. Det har varit tufft att sitta i regering, det är det alltid, och framförallt när det är kris. Men vi hade kunnat se till att vi har fått ett mer jämlikt och rättvist samhälle, att vi gör stora insatser mot klimatet. Jag tror att det har varit klokt om både Vänsterpartiet och Miljöpartiet hade suttit där, inte minst i klimatfrågorna. Då hade vi kunnat dra åt samma håll. Så det är min slutsats. Mm. Men nu sitter ni inte i regeringen. Däremot så sitter ni i den här migrationskommittén, för det gör ju alla riksdagspartier som ska då mejsla fram framtidens migrationspolitik. Hur ser du på möjligheterna för att er politik ska hörsammas där? Jag tycker att det ser bättre ut nu än för några dagar sedan. Och det beror på att Centern och Miljöpartiet nu sätter ner foten och är mer som oss så att säga i den här. Vi har ju varit tydliga hela vägen om att vi inte vill splittra familjer och så.
Och det gör att Socialdemokraterna nu har ett val. Antingen springa efter Moderaterna och få en stenhård migrationspolitik som kanske bryter mot asylrätten med volymmål och så. Eller så sätta sig ner och diskutera och kompromissa och förhandla med oss som är Centern och Miljöpartiet. Hur tycker du att Socialdemokraterna har hanterat den här migrationsfrågan? Jag tycker att de har duckat debatten och bara sprungit efter Moderaterna. Att det verkar som att de har kunnat gå med på lite vad som helst, bara de får vara med Moderaterna. Jag tycker det är ganska principlöst. Det handlar om människor, det handlar om människoliv. Det handlar om barn ska få leva med sina föräldrar till exempel. Mm. Ja, de diskussionerna fortsätter, men vi går vidare då till coronakrisen, för vi är ju fortfarande mitt i den här pandemin. Och i början visste vi ingenting alls, lärdomarna kommer allt eftersom. Hur ser du på Sveriges öppna strategi och hur har de tankarna förändrats längs med vägen? Ja, det är tydligt att vi har misslyckats på en del områden. Politiken har inte klarat av att skydda de utsatta grupperna som var tänkt. Och det handlar ju mycket om hur läget är i äldreomsorgen. Att vi ser nu vilka svagheter som finns med dålig bemanning, många som inte har utbildning, många som inte har tryggt jobb så att man inte kan sjukskriva sig. Hur privatiseringen har liksom brutit upp och fragmentiserat äldreomsorgen. Och det är en viktig del bakom det som faktiskt är ett misslyckande. Och det andra är ju att så få har testats under så lång tid. Om vi verkligen nu ska pressa tillbaka den här smittan, vilket ju måste vara målet, att det ska bli färre och färre som smittas, då måste många testas och vi måste kunna ha smittspårning. Så jag tycker det finns anledning att kritisera hur den svenska strategin har fungerat. Sen hur det faller ut på totalen så att säga jämfört med andra länder, det tror jag är för tidigt att säga. Men hur ser du då på att det är så många länder som tittar på Sverige och använder Sverige som ett varnande exempel? Hur skadar detta Sverige? Ja, det är klart att framförallt skadar det oss att så många av våra äldre har gått bort. Det är ju fruktansvärt och det tycker jag är viktigt att man reder ut varför det har blivit så. Jag tror man måste göra stora förändringar i äldreomsorgen, ha mycket starkare äldreomsorg och också satsningar på sjukvård och beredskapslager och annat också. Sen vet vi ju inte om det är så att en del av de länder som har klarat sig bättre som några av våra grannländer, om de har det värsta framför sig. Jag hoppas att det inte är så att de inte ska drabbas av det, men vi är ändå någonstans mitt i den här tunneln. Mm. Hur kommer ett Sverige misslyckades då att vi inte kunde skydda de äldre? Vem är felet? Nej, men det är åratal av försyndelser i äldreomsorgen. Att personalen inte hade en chans. Det fanns inte en skyddsutrustning. Är man inte fast anställd så kan man inte sjukskriva sig och då riskerar människor att gå till jobbet fast man har symptom. Man vågar inte säga ifrån om skyddsutrustning om man inte vet om man får jobba nästa dag. Det är för många som är hemma hos varje äldre som har hemtjänst och det beror på att det är för underbemannat och dåliga scheman. Och alla de där svagheterna som har funnits där, de blir ju kristallklara när coronapandemin kom. Och det kommer att krävas ordentliga satsningar, utbildning, personaltäthet, skyddsutrustning för att det här inte ska upprepas. Mm. Nu har ett äldreomsorgslyft presenterats där man beräknar att det ska leda fram till 10 000 fastanställda undersköterskor. Räcker det? Mm, det är bra. Vi föreslog något liknande för regeringen kom med det. Men jag tror att det behövs ännu mer. Jag tänker mig att det ska vara självklart att alla som jobbar i äldreomsorgen ska ha fast anställning och yrkesutbildning. Inklusive då utbildning om smittskydd och man använder skyddsutrustning. Jag tycker inte vi ska nöja oss med någonting mindre. Det har ju fattats en lång rad beslut när det gäller olika krisåtgärder, inte minst för att hjälpa företag. Tycker du att det ska krävas någon motprestation av de här företagen som tar emot statligt stöd? Ja, jag tycker att det ska göra det. En är ju att man inte samtidigt ska ge aktieutdelning till exempel. Man kan inte liksom med ena handen få pengar av undersköterskor och metallarbetare som betalar skatt i Sverige. Och sen med andra handen ge pengarna till sina aktieägare. Och det har vi fått igenom vad det gäller en del av de där stöden, att det är så. Så det tycker jag är viktigt. Sen tycker jag att man borde ha ställt tydligare miljökrav till exempel på SAS. Nu när man pumpar in pengar i ett stort flygbolag. Orter dit vi kan åka tåg lika fort, där finns det ingen anledning att SAS flyger. De ska vara en del av klimatomställningen och vi ska satsa på järnvägen istället när det går som alternativ. Vänsterpartiet har också pratat om att man kan ställa krav på ett statligt ägande, åtminstone delvis, om staten skjuter in kapital. Hur ser du på det?
Nej, men jag tycker att det är viktigt att om det går så långt att ett företag riskerar att gå omkull om inte staten går in med pengar, då ska vi få ägande istället. Annars ger vi bort skattebetalarnas pengar till någon som äger företagen. Sen kan man få tillbaka det ungefär som man fått efter bankkriser om man väljer att sälja tillbaka det efter krisen. Men det kan ju också vara så att man väljer att behålla en del strategiskt ägande. För mig handlar det om att vara rädd om skattebetalarnas pengar. Och det kan inte vara så att när det går bra, då får ägarna hela vinsten. Och när det går dåligt, då får skattebetalarna hela förlusten. Det är en sorts socialism för miljonärer. Och det är inte riktigt så vi har tänkt det. Mm. Jonas, det är ju många personer, tusentals svenskar som har varslats, permitterats, blivit av med jobbet. Och regeringen har ju skjutit in miljardsummor för att försöka motverka det här. Hur länge kan de här krisåtgärderna vara kvar, anser du? Ja, som tur är så har vi ju starka statsfinanser. Inte minst under förra mandatperioden när vi var med och skötte dem så minskar vi statsskulden. Det gör att vi har rätt rejäla muskler att sätta in. Det är ju otroligt viktigt att vi inte slår ut livskraftiga företag, att människor inte går ut i arbetslöshet när julens handling kommer igång så småningom. Nu gäller det att flytta över från att bara rädda jobb till att kickstarta igång ekonomin någon gång i höst. Vi vill se en grön omstart som gör att man skapar nya arbetstillfällen, att man renoverar bostäder, bygger nytt med låga hyror. Vi behöver nya stambanor i Sverige för järnvägen. Kommer ge massor med jobb och minskade klimatutsläpp. Vi ska hjälpa industrin att gå bort från det fossila. Vi behöver bygga ut våra elnät. Vi ser vilka problem det är med att skicka ström från Norrland till södra Sverige till exempel nu. Och om vi gör sånt där klokt, då kan vi både få ner arbetslösheten ganska snabbt. Och sen kan vi också samtidigt minska klimatutsläppen. Och för mig så är det vår nästa stora uppgift, är den här gröna omstarten. Och till det så ska vi ha fler som jobbar i äldreomsorg och en starkare sjukvård. Du, vi ska tacka dig så mycket för att du vill vara med, Jonas. En sista fråga bara. Det är väldigt vackert i Umeå, men du vill egentligen till en helt annan miljö, till Vietnam. När flyttar du dit, till familjen? Ja, om vi nu kan ha vår kongress som planerat så kommer jag i början på november att flytta ner till min familj i Vietnam. Och det ser jag också fram emot, men jag kommer nog också sakna Umeå och Sverige. Vi tackar dig så mycket för att du kunde vara med i den här nyhetsmorgons Almedalsvecka. Tack så mycket, Jonas Sjöstedt. Mm, tack.